Jag befann mig i köket, ser då ifrån fönstret hur det kommer rök ifrån takpannorna på garaget. Jag kom utspringande på baksidan och det var helt rökfyllt. Och då tog vi vår brandsläckare hemifrån och började med den första insats. Och nu efteråt så har det gått väldigt snabbt att få i ordning garaget. Brandsläckaren jag fixat med snickare och nya brandsläckare.